Banzai! Nu ska vi slåss för kejsaren och hindra de amerikanska marinkåren att nå våra stränder. Till vår hjälp så har vi sjukvårdsutrustning och en typ 100 kulsprutepistol. Framåt! Egentligt flyg är också på väg. Vad har man egentligen för tur när båda jävla flygplanen anfaller mig? Dessutom verkar jag vara den enda sjukvårdande i närheten också. Snacka om otur. Ja, vi får se till och gå tillbaka in i fighten och försöka nedkämpa så många amerikaner vi kan. Det gjorde ont. Ja, det verkar i alla fall inte som fienden är sådär jättetaggad på att faktiskt röra sig in i närkampen. Så mycket beror just nu på deras flygplan. Vad som är lite intressant är ju just det att den här K-pisten är kanske inte en av krigets bästa, men den har ett inbyggt litet benstöd av någon konstig anledning som jag inte riktigt kan förstå mig på. Vi hoppar in i en av skjuteplatserna. Vi befinner oss just nu i strid med två stycken stridsvagnar. Jag har ingen aning om hur det kommer att gå. Evakuera vagn. Uppfattat. Vi sticker ditåt. Förhoppningsvis överkompenserar vi inte vårt svar. Det vore synd om vi höll Baker bara för att lämna Adams sårbart. Ytterligare en fientlig stridsvagn. Granat fram! Vi rör oss framåt med mycket försiktighet. Det är min kanne! Fan! Det kan inte finnas några andra sjukvårdare i närheten heller så. Upp med dig för kejsaren! Kejsaren har inte tillåtit någon att dö, så därför har han tilldelat sjukvårdare som ska förhindra det. Här finns inga amerikaner kvar. Gott så.
avspanar området efter fler amerikaner att skjuta. Verkar som Bravo är säkert för stunden i alla fall. Kan man i det och röra sig tillbaka mot Alfa. Vårt artilleri öppnar eld mot fiendens stridsvagnar i alla fall. Så där har vi en fördel. Det verkar vara lätt kustartilleri som det rör sig om. Men... Fienden försöker ta sig i land! Eldställning. Byt eldställning igen. Det om vi inte kan få syn på den jävla. Nästan ingen ammunition kvar. Undrar om vi kan ta över kulsprutan på den här taken. Det kan vi. Kul att fienden inte ens verkar ha märkt vad det är vi har gjort. Att vi bara har tagit över den här. Antagligen så är vi en relativt stor måltavla. Har vi ett fientligt flygplan på ingång? Det kanske. Var är det fientliga flygplanet som jag vill skjuta på? Ah, fienden är vid Bravo. Det förklarar en hel del. Då får vi väl springa tillbaka dit då. Se om vi inte kan ta stället från det dastardly amerikane. Jag vet inte varför jag pratar tyska. Jag spelar som japan just nu. Det vore kul om vi åtminstone kunde hålla... Assist counts as kill, alltid not. Vi har tre magasin att göra det här på. Klart. Måste trycka tillbaka amerikanerna så gott det går. Ta tillbaka punkten. Inte en dålig K-pist i alla fall. Får man väl ge DICE i. Fienden trycker vänster, vilket inte är bra för oss. Det är en intressant K-pist i och med det att den har små stödben. Inte riktigt gjorda för att stabilisera vapnet helt och hållet, men tillräckligt för att liksom när man... Ja, där hittade vi också fiendens flygplan. De var tydligen upptagna med att... Fienden har sett oss och omdirigerar sin eld. Vi har tre skott kvar. Men vi verkar vinna den här fighten i alla fall. Där finns det mer ammunition. Trevligt. Upp med dig! Kejsaren tillåter inte någon att dö! Vi får hoppas att den sjukvården inte drabbas av samma öde som jag själv. Stå upp så på en så öppen mark är verkligen att be om att bli skjuten. Jag såg några springa ner mot vänster, men jag är inte helt övertygad om att vi har... Vi kan se dem. De rör sig väl i skydd. Objektiv neighbor is being lost. We
Fan, de anföll den andra platsen medan vi var distraherade. Vi får förflytta oss igen. Vi tänker att det kommer fortsätta åt det här hållet. Fienden tar en punkt, vi tar tillbaka den. Problemet är att vi måste ju motanfalla med all kraft samtidigt som vi inte kan tillåta. Så, varsågod, upp. Samtidigt som vi inte kan tillåta. Ah, där var det, jag bara för arrogant. Men jag fick i alla fall hjälp upp. Ja, nu håller vi på att förlora det andra objektivet istället. De anfaller tydligen på båda punkterna samtidigt. Vi får försöka göra ett motanfall så fort vi kan. Problemet är att nu gör vi det under terräng. Fienden vet ju exakt var du kommer komma ifrån. Jag förlorat Baker, men jag det handlar egentligen inte så mycket om kommer vi ta tillbaka Baker eller inte. Det handlar mer om kommer vi kunna göra det. Skjuter en sjukvårdare? Jävla amerikaner! Vad ägnar de sig åt? Skjuta en sjukvårdare, så kan vi inte ha det. Kommer inte göra. Krigets lagar. Inte skjuta sjukvården. Ah. Granat ditåt. Jag hoppas inte fienden får för sig att vi. Att mina vänner får för sig att hjälpa innan vi lyckas rensa platsen. Men samtidigt är det också så att desto mer fight vi ger dem här, desto svårare kommer de ha att avdela resurserna de behöver för att anfalla Alfa. Fienden verkar vilja ta Alfa också, så det ska vi försöka förhindra så gott det går. Aj! Vi håller i alla fall på att ta tillbaka Bravo, så vi håller i alla fall punkterna. Fienden är här. Vi håller på att förlora Alfa dessutom. Och vi ligger inte bra till på punkten. Vi har i alla fall lyckats åstadkomma enorma förluster på den amerikanska fienden. Förlusterna är så omfattande att fienden kommer ha problem att slutföra attacken.
Då även om vi kanske inte håller dem just här så kommer vi nog lyckas hålla dem längre fram tack vare de förluster de fienden. Det känns lite konstigt att använda ett en KP som ett som är kulsprutegevär faktiskt. Verkar som fiendens stridsvagn har mycket täckande eld på den där bunken. Nej, jag hann inte ut i tid. Fienden anföll vår bunker. Det här är ett väldigt mycket brinnande flygplan. Så länge vi håller Bravo så är vi ändå rätt okej ute. Just nu så är den lite frågetecken gällande det. Fan! Om vi förlorar Baker så ligger vi rätt pyrt till. Jo då, vi kommer nog förlora den här sektorn. Nej, vi motanfaller på A precis i grevens tid. Då ser vi till att från huvudbasen understödja anfallet mot A så att det kan lyckas. Fienden satte in för mycket resurser på anfallet mot Bravo. Det är bara så. Alltså att sätta en KSP där vore inte helt fel. Nej, vi har förlorat sektorn. Det bara faller tillbaka. Vi bygger alla befästningar vi kan. Då har vi byggt några stycken där. Fortsätter vi att bygga så att vi har dem när vi behöver dem. Kanske inte det roligaste för er att titta på, men sånt här är nödvändigt i Battlefield. Se till att vi har så... Han lever inte så. Så. We are losing objective.
Vi tar förluster på Bravo. Intressant. Ah, ja, vi fick hjälp där i alla fall. Där är de. Varsågod. Klart. Vi försökte ta hand om fienden på det viset. Det gick inte så bra för oss. Men än så länge så håller vi fienden i alla fall. Och fienden har uppenbara problem med att försöka ta positionen ifrån oss. Ner med huvudet och rör oss runt, se om vi inte kan skjuta några amerikaner på det viset. Det är jäkligt mycket stridsvagnar som används bra av fienden också. Så. Ner med huvudet. Oh fan, stridsvagn. Fienden finns i byn, vi skjuter fienden. Fienden som fanns i byn var också en stridsvagn. Fan! Framförallt när vi var nära på att nå vår kamrat också. Det hade varit trevligt att kunna hjälpa honom. Men å andra sidan, han kanske ville ha sitt flygplan, vad vet jag. Inte bra. Lurar vi båda så kommer vi vara i en jäkla knipa. Har inte jag någon lust med. Vi orsakar helt enkelt inte tillräckligt mycket förluster på fienden just nu. Men vi tar i alla fall tillbaka alfa, så allt är något. Även om fienden verkligen försöker bomba skiten ur... Fienden försöker verkligen bomba skiten och bara försöka ta tillbaka Able också.
inte ett gott tecken att vår stridsvagn retirerar. Å andra sidan, vi verkar röra oss in mot Bravo också, så kanske vi kan balansera ut det här igen. Tittade åt fel håll under lite för lång tid. Det är inte det bästa sättet att göra saker på. Börjar bli lite trött, märker jag. Men rundan är snart slut. Vi får försöka bibehålla koncentrationen. Ah, fan. Det var bara ett dumt misstag. Sprang rakt ut i eldlinjen. Det borde jag inte ha gjort. Ja, där förlorade vi sektorn. Fienden har fått förstärkningar dessutom. Inte bra. Och se, vad kan vi göra för att hjälpa till att nedkämpa? Ja, vi kan lägga en liten minor istället för smoke grenades. Fienden behöver ta den här sektorn relativt fort. Vi får se om vi kan hindra den saken. Då har vi dessutom lagt ner en mina där. Fan. Vårt artilleri och pansarvärnskanoner tar i alla fall hand om fiendens stridsvagnar till en nivå, men inte så långt efter. Vi går med emot anfallet. Borde inte trycka på för långt framåt här. Tanken är att vi faktiskt borde... Fan, stridsvagnar. Flera av dem. Så satan vad många de är. Nedkämpad. Amerikan nedkämpad. Vi ligger bra till här. Jag tror faktiskt att vi kan hålla den här platsen med en mindre trupp förutsatt att fienden inte... Oh, det där planen måste ha kraschat. Vi måste hålla den här sektorn. Finns inget annat val för oss. Fan också.
Det tar väldigt mycket eld rakt framifrån. Vi får retirera upp i buskarna. Se om vi kan rädda sig den som kan. Eld och rörelse. Vi tar artillerikanonen och ser om vi kan göra någonting med den. Det är egentligen stridsvagn över bron. Släpp inte en jävel över bron. Ja, innan vi förlorade kanontornet så lyckades vi i alla fall nedkämpa ett av fiendens pansarfordon. Och orsaka förluster. Det var exakt det vi behövde göra. Fan också. Förlorar vi Able så vet inte jag hur vår situation att... fan också. Fienden får förstärkningar. Inte bra. Vi är tillbaka på ruta 0. Fienden har fått tillräckligt mycket förstärkningar för att vara jävlig. Så att säga. Och det här är sista positionen innan flygfältet dessutom. Alltså jag önskar att han skulle sluta missbruka den där luftvärnskanonen. Vi kan sätta den till mycket bättre bruk. Det blir lite strikta skydd åt luftvärnskanonen. Alltså, använd den till att skjuta flygplan, din idiot. Om man inte använder den för flygplan så kommer... Ja, nu skjuter han åtminstone någorlunda hjälpligt mot flygplan. Alltså. Men han kan inte använda den som ett pansarvärnsvapen, det är inte riktigt det han är till för. Nu drar han dessutom på sig eld helt i onödan. Fan! Inte så mycket att göra än att bara respawna och hoppas på det bästa. Försöka beskydda kanonen också. Jag vill inte att den dör, men det verkar inte som att vi kommer undan. Granat mot huset. Upp med dig. Han är fortfarande där inne. Ligger ner. Fan, hur kunde jag inte se honom? Som sagt, jag börjar bli slö. Har spelat lite för länge, är jag rädd. Jag visste att han var där inne någonstans och jag gav upp på tok för lätt.
Ja, det har jag hört förut. Det har inte hjälpt så mycket. Han har övergett kanonen bra. Då kan vi ta den. Så att den använder den mycket mer effektivt än vad han gjorde. Många goda träffar på fientligt flyg. Ouch! Det här gjorde ont. Vi överlevde i alla fall, men... Fientligt flygplan nedskjutet. Bra jobbat! Den lobbar granater åt vårt håll. Uppenbarligen vill de hindra oss från att... Det hindrar fienden från att ha luftherraväldet. Vi får hoppas att närskyddet för kanonen är tillräckligt starka, men tror vi rätt körda. Där störtade ytterligare flygplan å andra sidan så. Den där mackapären skjuter vi ner. Jag vidhåller att jag träffade den. Jag träffade den och då ska den bort. Nej, jag ska inte göra mig förvåning. Men det hade faktiskt varit rätt coolt om man hade kunnat skjuta ner dem på riktigt. Vi får inte förlora båda punkterna. Vi behöver bemanna bunkrarna. Se till att lägga mer eld på fiendens infanteri. Eller som de säger i Star Wars, intensify forward firepower. Tack, medic. Så, vi är jäkligt nära nu. Jag ska se om vi kan reparera kanonen. Nej, det kan vi inte. Able är förlorad. Så länge som vi håller Bravo ett litet tag till kommer vi ta det här. Upp med dig för kejsaren Banzai! Magasin! Och upp med dig för kejsaren! Stridsvagn! Stridsvagn! Ge den vad den tål. Bra jobbat. Fortsätt så. Motanfall! Banzai! Där fick du ditt flygplan. Och vi har hållit sektorn. För kejsaren. Det här var bra skit.